Lov och kommer Allah, världens Herre, Den nådrike, den barmhärtige. Dig De tillber vi Allah. Vi ber dig om förlåtelse. Vi söker vår tillflykt hos dig Allah. Vi erkänner Allah att vi är svaga. Du har skapat oss som människor. Vi behöver dig varenda millisekund. Vi kan inte vara utan din hjälp och din stöd. Vi ber dig Allah hjälpa oss att sänka våra blickar. När det är, vi är i en sån svår situation. Där man om man går ut så ser man sakerna som man vill inte se egentligen. Och får inte titta på. Allah vi ber dig om hjälp och stöd.

في سورة أم الله سبحانه وتعالى سيرى وش ترتي سي تل دم ترواندي ترواندي من أتسنكا سين بليك وخيل ستشون شون دي اير ريناري فو دم الله هارشنني دم عم آلت دم تار سي فر وسن سي الله سي تل دم ترواندي كوينونا ساما ساك أتسنكا سين بليك och att hila sitt kön. Det är en order från Allah. För vår bästa, så är livet. Livet står för prövningar. Om vi tittar och fortsätter titta på det som vi får inte göra, både om man eller kvinna, då kommer vi att bli skadade själva, i vårt hjärta. Det skadar, det skadar vår inre, inre ro Det skadar vår, den is, alltså den ro som finns i hjärtat, den harmoni som finns i hjärtat Jag vet att ni alla är troende, jag vet att ni gör er bästa att sänka blicken Men det budskapet vill ni att ni ska framföra fram till de andra, till era barn, till andra omkring er och berätta till dem vad Allah subhanahu wa Allah vet vad som är bäst för oss. och Det bästa för oss att vi ska inte gro på kvinnor eller män och titta på deras hur de ser ut när de är lättklädda, som vi har och jättesvårt nu. Vi låter människorna vara, för att vi själva ska vara. För att vi ska bevara vår relation till Allah på det bästa sätt. Vad är det som jag vill att ni ska göra? Jag vill att ni ska veta en sak. Om man tittar på andras kroppar och glor på det, då betyder det att man sker någonting som man inte är, har behörighet till. För det här är en behörighet. Det är bara de behöriga som får titta. Och vi är inte behöriga förutom vissa tillfällen. Till våra, vår familj, våra fruar, våra män. Eller om man är läkare, eller om man är domare. Det är en annan sak. Men vanligtvis, vi får inte titta för det betyder precis som vi stjäl någonting som vi inte har rätt att göra. Okej. Okay. Vad är mina råd till er? Mina råd till er är det första er. att alltid förlita er på Allah. Subhanahu wa Säg alltid att gör, Allah gör mig att jag sänker blicken. För då får du stöd från Allah. Säg inte jag. När du säger jag då hamnar du i en i, i, i farlig situation. Då Allah säger ha han, han bara bli sig om sig själv. Okej, okay, låt han. Då får, vi får se om han klarar sig. Men när du förlitar dig hundra procent till Allah och säger Allah hjälper mig att sänka blicken och att hela mitt kön för att inte göra haram. Allah, alltid hänvisa till Allah. Då får du stöd från Allah, för vi är människor, vi är svaga och det här är inte lätt. Ni vet att det är inte lätt. Hur som helst, man tittar så ser man någonting som man inte vill se. Tyvärr. Det andra tipset till er, är om ni råkar och tittar och ser någonting, någonting som ni inte vill se, vad ska ni göra? Min tips till er,

och inte fortsätta lura er på den här punkten. Han kommer fortsätta göra sina hyss och sånt och skador men på ett annat sätt. I alla fall, vi har räddat oss från en svår punkt och det är så här att vi följer Allahs råd. Jag ber Allah subhanahu hjälpa er allihopa ja, är att det det. att, och mig själv, och alla muslimer och alla människor att sänka våra blickar. ورب ليك، سنكا بورب تitta تيتا بوديسو محرام. وفورا بان اقسو. فورا سونر، فورا دوترر. والله اللهم امين. يبي الله سبحانه وتعالى يلبس اتنوده. ويبي الله سبحانه وتعالى ام ستر. اللهم يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، أعنا على غض البصر. اللهم أعنا على حفظ اللسان. اللهم أعنا يا رب العالمين على طاعتك وعلى عبادتك، اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل صالح يقربنا الى حبك. اللهم واجعل حبك احب الينا من الماء البارد، اللهم استر على نسائنا، اللهم استر على بناتنا، اللهم استر على اولادنا، اللهم يا رب العالمين هيئ لنا امر عز يا رب ترفع به امرنا وتعلي به شأننا. وتساعدنا به على الحفاظ على ديننا يا اكرم الاكرمين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اغفر لنا انك انت غفور رحيم تواب تب علينا يا الله واقبل توبتنا اللهم انا نتوب اليك جميعا الان من النظر الى الحرام اللهم فاعنا على توبتنا وثبتنا على توبتنا ولا تردنا الى المعاصي اللهم انصرنا على الشيطان اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك من شرهم ونعوذ بهم بك ان يحضرون يا رب العالمين عباد الله اتقوا الله ان الله يوم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن فحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقيم الصلاه